Så där, då ska jag ange den här funktionen och då vet jag det att en exponentialfunktion ser ut på det här sättet. y är lika med c gånger a upphöjt till x. Och i, det här för, I det här fallet så har vi y lika med f av x så då kan vi lika gärna skriva att f av x är lika med c gånger a upphöjt till x på det där sättet. Och Då så sätter jag in då ett värde här. Jag vet att y-värdet är 6,0 och jag vet att x-värdet är 1. Så funktionens värde är 6 när x-värdet är 1. Så jag skriver här då att 6,00 är lika med c gånger a upphöjt till 1. A1 är A så här får jag att 6,00 är lika med C gånger A. Men sen så stöter jag på lite problem för jag kan inte ta och bestämma vad antingen C eller A är utan jag får bara att produkten av C gånger A är lika med 6,0. Och det gör då att jag tar och dividerar med A på båda sidor. Så får jag att 6,00 genom A är lika med C. Det där sambandet känner jag till. Och sen så tittar jag på nästa punkt när x är 2 så ska y-värdet vara 7,20. Så då tittar jag att 7,20 är lika med c som jag inte visste vad det var. Det var 6,00 genom a. Det här var ju c-värdet. Multiplicerat med a upphöjt till 2. Och här då så får jag 6,00 genom A gånger det här. Det är detsamma som att ta 6,00 gånger A upphöjt till 2 genom A. Och då kan jag stryka bort det här A nere i nämnaren mot den här exponenten. Så jag bara får här då 7,20 är lika med 6,00 multiplicerat med A. Och sen dividerar jag med 6,00 på båda sidor. Och Då kommer de två att ta ut varandra. Och kvar här så får jag A. Och där 7,2 genom 6,0. Och då får jag att A är detsamma samma som 1,2. Så helt plötsligt då så vet jag att A är 1,2. Och då kan jag också ta reda på vad C är. Det är då 6,0 genom 1,2. Sådär och här ska det egentligen vara 2,0 här eftersom det är 2 decimaler där, två decimaler där, då ska det vara två decimaler där. för Det är tre värdesiffror. Så ska det ska vara nolla där också. Så får vi 6,00 genom 1,20. Sådär. Så får jag att C är lika med 5. Så C är lika med 5. Sådär. Så. Och egentligen borde vi kunna skriva 5,00 där då. Så. Så det vi får då det är att f av x är lika med 5,00 multiplicerat med 1,20 upphöjt till x. Här har vi vår exponentialfunktion.